Idag är jag ute på Langnö och vid Edgars hus som byggdes redan 1918. Det här är en sommaridyll precis vid havet med grönskande sommarängar och så korna som betar i hagen. Det är nästan som hämtat ur en Astrid Lindgren-bok tycker jag. Förra året så träffade jag Peter Johansson här som kom hit i sin pappas traktor. Hur mina gäster tar sig hit idag det har jag faktiskt inte en aning om. Jag väntar på folkkära skådespelaren Inge Nilsson som kommer hit tillsammans med Sveriges starkaste man Johannes Årsjö. Va, och solen skiner på er. Nu får du hjälpa mig här, för det kan vara så lite bättre. Tack! Han hoppar av själv. Bra, tack! Future was designed just for me. I believe, wait and see. Så kul att ni ville komma hit och hälsa på. Har ni varit i Sankt Anna skärgård förut? Inte jag. Jag har nog bara åkt förbi. Det är hemskt att säga när det är så vackert, men det är nog bara vad jag har gjort. Hit idag. Ja. Välkommen, extra välkommen. Ja. Du då, Johannes? Nej, jag är ju närmast än Söderköping, där man har kört förbi. Mm. Men det var väldigt fint på vägen hit. Ja, då har ni hittat en ny liten pärla. Det här är ju faktiskt turistinformationen och så finns ett naturreservat. Och så kan man ju gå ner och ta sig ett dopp i havet. Har ni badat i år? Ja. Ja, är det så? Hur kallt var det då? Badat i havet då på västkusten? Ja, på andra sidan. Det var kallt, men det var inte krampvarning. Nej. Det brukar det ju vara. Man står och så står man kvar, för man tar sig ingenstans. Det var okej, men det var, jag låg väl inte i så länge, men... Ska det vara varmt när du badar? Ja, helst varmt. Men det blev faktiskt ett dopp här nu nyligen i Östersjön. Östersjön, jag säger det. Inte kallbadare. Ja, det var inte jättevarmt, men det gick. Dottern var ju tuffare än mig. Hon är bara tre, så jag fick ju bita ihop. Så. Det var bara att härda ut. Barn gillar att bada. Hörrni, det här är skärgårdsmat faktiskt. Fixat här av en av herrarna som har det här stället nu som heter Kjell Hedbro. Det är hans dotter som har stått i köket och fixat. Så det är liksom familjeföretag med goda saker från Mimmi som har Sandens lanthandel. Så att allt är lokalt producerat kan man säga. Inte producerat, inte räknat då kanske. Men härifrån i alla fall. Varsågoda, hugg in så ska jag berätta för er att ni faktiskt har ett på. Ni har ju en hel del gemensamma nämnare som ni kanske inte visste om. Ni är östgötar båda två. Inge, du är född i Kisa. Ja. Du är inflyttad östgötar, Johannes. Ja, från de småländska skogarna. Och du har bott i Vimmerby 8 år. Och i Vimmerby bodde en person som du kände väldigt väl. Ja. Astrid Lindgren Inger. Och sen då att det är ganska lätt att dra den här kopplingen med stora muskler på Sveriges starkaste man och världens starkaste tjej, Pippi. Det behöver vi inte orda så mycket om, för Inge, du är så trött på det. Du har hört det typ 1 miljon gånger och kräks nästan på det. Men det är ju ändå så, Inger, att du är Pippi Långstrump med hela svenska folket och med resten av världen nästan. Det är något du kanske har varit trött på en hel del. Hur är din relation med Pippi idag? Så här 45-46 år senare. Ja, är det så pass? Ja, det är det nog. Vi behöver inte nämna siffrorna så noga. Jag har väl en bra relation till Pippi och sådär. Men sen är det ju, det är en annan relation det här att man jämt ska förknippa mig med Pippi och att vad jag än gör så ska det relateras till Pippi och allt sånt. Det är jag trött på. Mm. Och kanske också att om jag gör någonting så är det alltid Pippi som gör saker. Det är aldrig Inger och det är lite trist för det är ju Inger som finns. Ja, du är ju Inger Nilsson. Mm. Du skriver så fint om Astrid på ett ställe. Där du berättade, ni pratade aldrig om Pippi förutom en gång när du var tonåring och ganska ledsen över just det här att folk inte verkade förstå att du faktiskt är Inger och inte Pippi. Vad sa Astrid då?
Ja, jag kommer egentligen inte ihåg så mycket, men jag vid något tillfälle så sa hon, åh, jag ber om ursäkt för att det är som det är eller något sånt där. Men jag sa, du ska ju inte be om ursäkt för det, men när vi sågs, vi hade annat att prata om. Pippi var ju redan gjort, ja. Så det var färdigt. Vettigt tycker jag, ja. Liksom. Se framåt. Det är klart att du känner till Pippi Långstrump. Ja. Hur har du vuxit upp med henne, Johannes? Nej, alltså hon har ju varit med ända sedan hon var jätteliten själv. Alltid varit en favorit. Jag vet ända innan DVD och allting kom. Jag vet att vi hade sån här VHS-film då. Med, jag tänkte Pippi-filmer och hos pappa ute i skogen. Hans hus där som man blåste av, ja, titt som tätt. Så följde det med en rätt långt upp i åldrarna. Och sen nu så när man har egna barn. Så är det lika populärt. De Varför älskar det lika Pippi mycket. Pippi är ju lika, alltså så älskad. Du är ju väldigt älskad, Inger. Ja. för den rollen du gjorde också för andra roller. Men Pippi är lika folkkär idag. Mm. Likadant för mina barn. De är ju gärna Pippi. Och givetvis så sjunger de Pippi Långstrump. Och... Ja, men, bra förebild. Det är tidlöst på något sätt. Ja. Och det kommer nog alltid vara det. Det ja, den... Pippi är tidlös. Och Pippi också kan utspela sig var som helst. Mm. Det har jag märkt. Att det... Det spelar ingen roll. Hon bor i utkanten av den lilla staden. Och det kan vara här. Och det kan vara borta i Vietnam eller Afrika eller Amerika. Vart som helst. Mm. Det spelar ingen roll. Och det är det tror jag som gör att hon är tidlös och platslös. Eller vad man ska kalla det. Ja, minst lika aktuell idag. Du var ju faktiskt bara 8 år när du spelade in första serien och sen Olle Hellboms filmer och sen det blev en hysteri. Ja. Vad minns du från den här tiden? Hur var det? Ja, det jag mest kommer ihåg det var ju väldigt kul, men sen kom det där när allt började handla om Pippi och folk klev rätt in i ens hus hemma i Kisa och de det var bara Pippi hela tiden. Men det är ju så. Man gör någonting som barn. Och man växer upp och så har det gått något år, 1 eller 2 år eller något sånt. Och då är det som, det går ju inte att göra om det. Jag vet inte vad det är, men då är det som att vi vill att du ska vara barn igen. Och vi vill prata om det här och det här och det här. Det blev ju lite hysteriskt där ett tag. Det blev det ju faktiskt. Men... Skönt att tiden har gått och att du har distans. Du har hunnit göra så mycket annat. Vi ska prata mer om det sen, för du har gjort massor sedan dess. Det är ju länge sedan. Johannes, du är 31 år ung. Faktiskt ung. Tvåbarnspappa. Två barn som det är 15 månader emellan. De har min fulla beundran. Likadant här. Det här är en liten lätt sallad. Hur ser dina matintag ut? Jo, varje så. Dag. För du behöver äta en hel del för att hålla igång muskler. Ja, men det går åt en del mat. Så att det ser väl ut ungefär, om jag ska göra en lång historia kort, att jag äter buffé vid 6 på morgonen och det är riktig buffé, potatis och köttbullar och bacon. På morgonen, Inger. Ja, du är ett total chock. Och sen så äter jag väl något lättare vid frukost då. Kanske bara någon macka och kaffe om man säger då. Sen så äter jag buffé igen vid lunch vid 12 då. Och sen så äter jag ett rejält mål mat igen. Inte ofta buffé vid 4 då innan träning, men typ som en rejält tallrik med spagetti, köttfärssås eller vad det nu kan vara som tjejen kanske har lagat. Sen så tränar jag, sen när jag kommer hem från träningen vid 8 hugget så äter jag återigen då. Inte alltid det är pasta och tonfisk, utan det kan vara en kebabrulle eller vad som helst eller något gott som tjejen har lagat med potatis och kött. Och sen så blir det något lättare innan jag lägger mig igen vid 10 då. Och sen emellan alla målen så är det ju mycket kolhydratsdrinkar då, för ännu mer kalorier. Och du är hungrig inför varje mål så att du känner nu måste jag äta, eller är det liksom så att du får trycka i det? 9 av 10 gånger så är jag nog hungrig, får jag ändå säga. Där är vi ju lika. Ja. Där är ju du är hungrig, även om matintagen inte är lika stora. Men du sa ju det, nu ska du ju gå upp i vikt inför... Ja. För nu är det 155 kilo, stämmer det? Eller? Nu är det nog 158 kanske. 158 i råstyrka och 190 centimeter lång. Och du vill gå upp i vikt.
Och vad var det du åt igår? Ja, jag sa det. Nej, igår inne fick jag lite panik för jag tyckte att jag hade ätit lite för dåligt. Och jag var så upptagen med att jag på pilla med massa grejer så jag glömde lite bort det där. Mm. Så då innan jag gick och la mig för att kompensera då åt jag upp en påse chips. Och så drack jag en liter röd mjölk. Och så åt jag en sån här 400 grams chokladkaka innan jag gick och la mig då. Och sen sov du gott. Så sov jag gott sen. Vaknade och var hungrig. Har jag fått höra att någon äter så? Skulle jag göra det? Ja, vi ser ju det. Men jag tränar ju inte lika. Du behöver det. Du lyfter 420 kilo i marklyft, säger man. Och du är Sveriges starkaste man sen 2009. Ja, sammanlagt 7 år. Ja. Alltså, hur hårt har du jobbat för det här? Ja, fruktansvärt hårt. Ja. Så hårt man kan, tror jag. Jag kan väl inte säga att jag har legat på latsidan, utan jag har väl verkligen, precis som alla andra elitidrottsmän, när man ska försöka bli bäst så får man verkligen ge allt och man får göra lite uppoffringar och så vidare, men ja, så gott jag kunnat i alla fall. Och totalt fokuserad, så du också är en av de 10 starkaste i världen. Ja. Så du börjar komma i närheten nu då? Ja, precis. Alltså, vad krävs för att bli etta? Ja, det måste nog såklart lite vind i segeln. Mm. Och just att allt stämmer just den dagen. Mm. Det har blivit så en fruktansvärd hög nivå på sporten har utvecklats så mycket som allting då, för den är ändå relativt ny sport om man jämför med fotboll och sånt. Den startades nästan för en 35-40 år sedan, så den är inte så gammal. Så den utvecklas varje år som går och ju längre tiden går så blir den ju större och folk tränar mer medvetet och smartare. Så nu när man kommer och tävlar så är det ju verkligen, alla som kommer dit är ju fullblodsproffs mer eller mindre. Gillar du muskler? Ja, för det är så här. Jag har tyvärr inga, men jag tycker vi har så trevligt, ni kommer ju äta mer sen. Nu ska ni få spänna musklerna för att det är dags för en utmaning i detta program. Jag säger inte vad det är, men ladda nu. Ta sista räkan eller vad det blir för något. Ett ägg kanske, så får ni hänga på mig. Är ni med? Men man, nu tränar du varje dag. Kommer jag måste ni veta det här. Du tränar varje dag. Ingen vill äta mer. De var goda. Så jag klandrar dig. Gillar ni bågskytte? Ja, jag har aldrig provat. Har du provat det, Anders? Ja, jag får erkänna att jag har provat. Han är väl proffs i det här också. Ni ska i alla fall få skjuta på tavlan där. Mm. Det är 10 meter, man står där och ni får 5 pilar var. Så enkelt är det. Och ni tävlar med alla gästerna i hela den här serien. Och jag tycker att Inger är först ut, eller hur? Tycker jag. Så jag ska behöva en bara dina slå Johannes. Du ska slå alla. 23 stycken. Ja. Varsågod, heja heja. Ja. Men vad är det här? Den kommer väldigt ruskig nära vinkel för mig där. Ja. Alltså. Hon har bestämt sig för att hon ska pricka dit. Såg ni? Det räcker med ett skott. Eller vad heter en pil? En pilskott. Det där blir tufft att matcha alltså. Ja, jag säger att den kommer att sitta. Det kan vara en tillfällig sån här. Ja, riktigt imponerad. Man är inte född i Kisa för inte. Nu då? Det är Robin Hood jag vill ha. Jajamensan. Klipp bort. Ja, det är så fort första grejen när du är ur vägen så är det mycket lättare. Nej, men den flög över. Ja, men jag är likadant som du gjorde på första här. Ja, och hur gjorde jag då? Heja Inge, då sitter den i det gula. Som ett släck. Nej, men vi får höja tavlan. Ja. Nu är det sista pilen. Nu är det. En pil kvar. Nu sitter den i det gula. Nu står du ner här. Lite extra mycket. Ja, det är lite nervöst. Du är tävlingsmänniska. Jag är tävlingsmänniska. Jajamensan. Kom igen då, Inge. Robin Hood jag vill ha. Sätt den. Du har en röda. En. Och den röda. Men det gäller bara att göra en bra. Du gjorde den första riktigt bra. Ja. Den räcker långt. Johannes, yes. 5 pilar. Sanningens ögonblick. Undrar vart hon kommer sitta, sanningens ögonblick. Okej. Okay. Han kanske har en dålig dag idag, Inge. Ska vi... Ja, men jag tror ni står säkert. Han gör det här så lätt så att man kan ju undra hur mycket han har gjort det här.